Jag heter Ann-Mariette Klarén och jag kommer från södra Sverige i Simrishamn. Och landsändan, den kallas ju för Österlen. Och där är jag verksam som konstnär och har varit det i över 20 år, 20 år. Ja, så det är länge. Ja. Och jag har varit bosatt först på Baskemölla. Och sedan så för 3 år sedan så flyttade vi in till staden Simrishamn. Och där finns jag idag. Kan du leva av att vara konstnär? Vi kallar det för levnadskonstnär. Så kallar vi det för. Mm. Men det är det jag sysslar med. Men det är ju alltså, hur ska vi säga, det är ju svårt att överleva på detta. För att ska vi då prata, alltså man ska inte prata ekonomi och säga att man är konstnär, det blir så trist. Men nej, det går nog inte riktigt. Men det lyckas, jag tycker att det lyckas bra för mig, annars hade jag inte fortsatt. Så. Nu är du utställd, du här i Galleri Sigvardsson, ja. Hvordan kan det vara? Ja, jag fick en inbjudan och jag tyckte att detta lät trevligt. Jag tänkte att få ställa ut på kontinenten. Så att, och så tyckte jag att det verkar väldigt trevligt att vi är flera, mer än en. Det blir inte så pretentiöst då och det trivs jag bra med. Mm. Kan du fortälla oss lite om din stil i dina bilder? Ja, jag tycker ju om med rörelser och jag försöker att fånga alltså muskler och rörelser och kanske förnimma det till mina besökare. Ja, det är några väldigt kraftfulla bilder du har här med dansarna, men du har också några tyrar som vi kan pröva kika på om lite. Ja. Men hur kan det vara att du lige har valt att måla dansare? Är det inspirerat från någon bestämd eller? Ja, det är det. För många år sedan så man vet ju aldrig vem som kommer och besöker en när man har utställning. Men där var en man som tyckte att jag skulle komma in till Malmö dansteater och sitta och skissa när det var en prima ballerina som hade övningar med sina dansare. För att han hade hand om artisteriet på Malmö stadsteater. Och jag bara tackade och sa ja. Och åkte till Malmö med skissblock och papper och satt i ett hörn i en studio och tecknade och skissade. Ja, tjuren den har ju en styrka, en elegans och det är precis som en hästarna har. Och att det kom tjurar till, det är att där finns en styrka, där finns linjer. Och man ser här, alltså bara så här, dessa linjer. Man kan inte motstå det som målare. Och så avskyr jag tjurfäktning. Jag har läst böcker, jag har varit på tjurfäktning för att förstå. Men jag förstår det inte. Man ska nog vara född i landet för att göra detta. Och därför så är mina tjurar, de är lite heliga. Ska vi säga att de är som små ikoner. Och därför så är hornen belagda med 24 karats bladguld. Hvordan får du guldet till att bli sidende där? Ja du, först arbetar man med en limgrund som är speciell gjord för just bladguld och den ska verka i 12 timmar. Och sedan så kommer man med de lövtunna bladen med nålar och pincett och lägger på. Och jag arbetar ju bara med en hand eftersom att jag har en förlossningsskada i den andra. Så för mig blir det liksom en utmaning. Och ibland suckar man. Det ska man inte göra för det flyger bladgulden och så är det adjö. Men när man väl har fått dem på plats, då sitter de där. Tack ska du ha. Tack själv.